Varmt välkomna hit. Idag kommer det att vara nattvard med Umeå Vineyard. Befinner ni er. Cecilia heter jag och jag kommer att leda er genom nattvarden. Jag kommer också ha en liten textutläggning. Här i Umeå Vineyard så har vi en lite liturgisk nattvard. Så vi kommer att utgå från det här häftet som ni hittar på borden. Och jag kommer att byta lite på ordningen så det står lite längre ner att textutläggningen kommer, men jag tänkte börja med den så att ni inte tappar bort er sen. Men då går det till så att ni ser att det står P framför vissa texter och A framför alla texter. Så det står F framför någon också. Men då P står för pastor eller präst och det, då är det jag som säger det. Och A står för alla, så då säger alla det som står framför A. Och jag tror F står för folket. Eller församlingen. Så det säger vi också alla tillsammans. Så kommer det att gå till. Så jag ska göra mitt bästa för att leda er igenom det här. Jag tänkte börja med att be bara och sen ska jag undervisa lite grann. Så tack himmelske fader. Tack Herre att du är här just nu. Tack fader för de som har kommit hit idag. Jag tackar dig för den här församlingen. Jag tackar dig för välsignelsen och kärleken som du har för oss var och en, Herre. Jag ber att du ska välsigna gudstjänsten och välsigna det som jag kommer att säga och välsigna det som kommer att hända i alla hjärtan som finns här, Herre. Jag ber att du ska sända helig ande och vara närvarande här i rummet, Herre. Och Herre, jag tackar dig för att du är Gud och för att du är den du är. Kom och var med oss, Herre. Amen. Så. Har du börjat? Ja. Då texten som jag har tänkt utgå från idag är från psalm 51. Så har ni bibel med er så får ni jättegärna slå upp och följa med. Jag tänkte börja med att läsa igenom den. Det är en av mina favoritsalmer. Och för att ge lite bakgrund kring den så förr i tiden höll jag på att säga, men i Gamla testamentet så finns det en kung som heter David. Han var en bra kung för det mesta. Men han gjorde också väldigt dåliga saker. Bland annat så dödade han en man och han mest troligt våldförde sig eller våldtog en kvinna. Och i den här salmen så har han själv fått syn på vad han har gjort. Och han har själv fått syn på ja, att han behöver ändra på sig. Så i den här salmen så uttrycker han sin sorg och sin längtan och sin, ja, sitt behov efter Gud. Så jag läser psalm 51. För körledaren, en psalm av David, när profeten Natan varit hos honom sedan David var tillsammans med Batseba. Och Batseba var då kvinnan som han utsatte för. Förbarma dig, Gud, i din nåd. Stryk ut mina synder i din stora godhet. Gör mig fri från all min skuld och rena mig från min synd. Jag vet vad jag har brutit. Min synd står alltid inför mig. Mot dig, bara mot dig har jag syndat. Jag har gjort det som är ont i dina ögon. Du har rätt när du ställer mig till svars. Den dom du fäller är rättvis. I skuld är jag född. I synd blev jag till i min moders liv. Du som älskar ett uppriktigt hjärta, ge mig vishet i mitt innersta. Rena mig med isop från min synd. Tvätta mig vit som snö. Låt mig få höra glädjerop och lovsång. Låt den du har krossat få jubla. Vänd bort din blick från mina synder. Stryk ut all min skuld. Skapa i mig, Gud, ett rent hjärta. Ge mig ett nytt och stadigt sinne. Driv inte bort mig från din närhet. Ta inte ifrån mig din heliga ande. Låt mig åter glädjas över att du räddar. Håll mig uppe. Ge mig ett villigt sinne. Jag ska visa syndarna dina vägar så att de vänder åter till dig. Skydda mig mot blodståd, Gud,
min räddare. Då ska jag jubla över din trofasthet. Herre, öppna min mun. Jag vill sjunga ditt lov. Slaktoffer vill du inte ta emot. Och ger jag dig brännoffer, försmår du det. Det offer du begär är ett förkrossat hjärta. En krossad och nedbruten människa förkastar du inte, o Gud. Låt i din godhet allt gå Sion väl. Bygg upp Jerusalems murar. Då ska du få njuta rätta offer, brännoffer och heloffer. Då ska unga tjurar offras på ditt altare. Det finns ju väldigt mycket som man skulle kunna prata om i den här psalmen. Många svåra begrepp som är svårt för oss att fatta vad det innebär egentligen. Och jag kommer inte att ta upp allt, tyvärr. Utan jag kommer att plocka ut vissa delar. I den här psalmen så använder David smutsig, alltså att han nästan fysiskt känner sig smutsig. Han säger ord som rena mig från min synd, rena mig med isop och tvätta mig vit som snö. Och isop var vid den här tiden en typ av mejram som man använde vid reningsriter om man hade spetälska. Så det verkar verkligen som att han fysiskt känner sig smutsig. Men det verkar också som att David inser att de här reningsritarna, det är inte det som kommer att få mig att känna mig ren. Då när han ber att det är Gud som ska rena honom. Och att Gud kräver ett förkrossat hjärta, eller en krossad människa, det kan ju låta lite konstigt. Men med det här, om man läser kring den här texten lite grann, så inser man att det inte är en förtryckt människa som Gud vill ha. Han vill liksom inte att människan ska känna sig nedbruten eller förtryckt eller någonting sånt. Utan det verkar snarare handla om att om en människa tänker att hon har ett fulländat hjärta, så verkar i alla fall vissa teologer mena att det finns ett element av själviskhet i det här. Det finns en egoism som gör att det här hjärtat är så ogenomträngligt. Och det är det här som behöver brytas ner. Själviskheten och känslan av självrättfärdighet är det som måste krossas. För att vi ska kunna komma inför Gud helt och hållet. Att vi behöver inse att vi klarar inte oss själva. Vi kan inte vara självrättfärdigande, vi har inte den makten. Så ens självgodhet och ens självrättfärdighet måste dö för att Gud ska kunna komma in och skapa något nytt. Och det är precis det som David ber om. För mest troligt så kunde inte David ge de vanliga syndoffren för att sona den här synden, för att den här synden var så stor. Det var en teolog som sa att mest troligt så bröt David mot kanske hälften av de 10 budorden, som liksom är de budorden, avbudorden. Så det fanns som inget han kunde göra. Utan det som Gud behövde se, det som David behövde visa på, det var ett förkrossat hjärta. Det var att han hade insett att det jag gjorde var fel. Och att han behövde inse att jag måste komma inför Gud. Jag måste bara lägga mig platt och visa att det här klarar inte jag själv. Det står att Gud vänder sig inte bort mot en förkrossad människa. Och som vi har märkt genom nu de senaste predikningarna, så verkar det som att Gud har ett extra hjärta för trasiga människor. För att i trasiga människor så har ofta en insikt av att jag klarar inte det här själv. Den insikten har infunnit sig. Och det är bara när den här insikten kommer, när man ser att jag faller när jag försöker själv, det är då Gud kan komma in och förnya hjärtat. Det är då Gud kan komma in och tvätta bort smutsen som man känner. Men det kommer ju inte gratis här, utan det gäller att man inser att man behöver göra en uppoffring av sitt ego. Vilket kan vara göra ondare än vad man tänker först många gånger.
att man måste inse att jag har ett behov av någon annan. Jag har ett behov av att Gud ska komma in och tvätta mig. Man kan ju tänka att den här psalmen säger mycket om människan och mycket om David. Men egentligen så säger den här psalmen mest om Guds egenskaper, om vem Gud är. För att människor är felbara, att människor gör fel, det vet vi redan. Utan det som människan ofta har svårt att inse, det är ju den nåd och den kärlek som Gud har för oss. Och det är mest det som den här psalmen pekar på. Att Gud är trofast, att Gud vill människan. Det visar han både genom att han förlåter David, men också om man kollar tillbaka på israeliterna, Guds utvalda folk, som om och om igen misslyckas, om och om igen vänder sig bort från Gud, så visar ändå Gud på en väg som de kan få ta och komma tillbaka till honom. Så den här psalmen pekar verkligen på Guds nåd, på Guds storhet, på Guds kärlek. Och genom Jesu död på korset så kan ju vi idag bli renade. Om vi bara har insikten att utan Jesus och utan Guds nåd så klarar vi oss inte. Så om jag ska säga några ord om nattvarden då. Inför nattvarden så uppmuntras ju vi att bekänna våra synder eller rannsaka oss själva för att vi inte ska ta nattvarden på ett felaktigt sätt. Och när jag var yngre så tog jag det här som att, om jag ska använda Davids ord, så tog jag det som att jag inför varje nattvard var tvungen att krossa mitt eget hjärta och liksom tänka på alla synder som jag efter jag hade tagit nattvard senaste gången hade liksom gjort fram tills den gången. Och jag minns hur jag våndades och hur jag tänkte på allt dåligt jag hade gjort och på, försökte komma ihåg och försökte bara bryta ner mig själv nästan. För att jag skulle kunna ta nattvarden på rätt sätt. Men med den här logiken så är det nästan som att det är jag själv som ska se till att jag är ren. Så att jag inte med min smuts förorenar nattvarden. Och det här blir ju helt upp och ner jämfört med vad Bibeln lär oss. Att det är inte vi själva som kan tvätta oss rena, utan det är Gud som gör det. För det är ju inte via nattvarden som våra felsteg och våra synder blir sonade heller. Utan Guds kärlek har ju ingjutits i våra hjärtan genom det här behovet som vi har insett. Och det här är något som vi ska komma ihåg varje dag, för nåden är ny varje dag. Jag tänkte läsa från Klagovisorna. Klagovisorna är ett ställe i Bibeln då man uttrycker, som det låter, mycket klagan. Man klagar över livet, man klagar över att allting är så tungt och jobbigt. Men ändå så står det i Klagovisorna 3 och 22 att men Herrens nåd tar inte slut. Hans barmhärtighet upphör aldrig. Varje morgon är den ny. Stor är din trofasthet. Så Guds nåd är ny varje dag. Det innebär att vi varje dag kan välja att leva i nåden. Vilket också då innebär att vi kanske inte behöver krossa våra hjärtan inför varje nattvard. Så vad vill jag säga med det här då? Jag tänker att det är bra att rannsaka sig själv. Men nåden är ny varje dag. Så istället för att bli upptagen med smutsen som man kanske känner, att bli upptagen med allt det dåliga som man ser att man har gjort, så fokusera istället på det Gud har lovat. Och behöver du justera ditt fokus så är nattvarden ett bra tillfälle att göra det. Att påminna dig själv om vad korset innebär för oss alla. Och ställa om fokuset och minns vad Jesus gjorde.
Tänkte också läsa från Romarbrevet 5:1-5. Där står det att då vi nu har gjorts rättfärdiga genom tro har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus Kristus. Han har gett oss tillträde till den nåd som vi nu lever i. Och vi är stolta över hoppet att få del av Guds härlighet. Så nåden som vi nu lever i. Nåden kommer inte med nattvarden, utan nattvarden är ett tillfälle att påminna oss om vad Jesus har gjort. Ett tillfälle att fokusera mer specifikt på korset. I alla fall jag har upptäckt att när jag inför varje nattvard försöker krossa mitt hjärta, då blir jag mer upptagen med mig själv. Då blir jag mer upptagen med hur dålig jag känner mig. Men när jag istället fokuserar på korset, när jag fokuserar på det Jesus gjorde för mig, då kan jag verkligen ta till mig och verkligen förstå innebörden av det. Och känna att ja, men det är ditåt jag vill ha mitt liv fokuserat. Det är på det jag vill ha mitt fokus. Amen. Då ska vi gå in i nästa del av nattvarden och börja med liturgin. Så vill ni